redan gjort en gång. Du ligger i rör och vi har... Vi tar upp dem. Det här blir, det blir Björnligans bröder. Bröder. Vi tar upp dem. Vad tyst verkar i bussen, är någon som har dött? Vad fan är frågan om? Har ni dött? Hallå alla tråkiga jävlar! Kliv av! Han svänger! Sonja! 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 Hur fan kör du där? Det fysar ledet för börsjärn. Hurra! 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 Nu får ni jävla lugna ner lite där bak, grabbar. Camping! Camping! Camping in the night! Kissing in the day! Och hämta ett bagage, du får inte åka med mer. Lite latcho kan man ju få ha varandra. Ni har bråkat denna från Stockholm, jag vill inte ha i bussen mer. Ja men djurvän får man vara i alla fall, får man inte vara djurvän. Låt dem åka med. Va? Vad fan ska du med bråka, då åker du också. Ja, jag ska ändå. Ja, fyll du det. Jo, det är sådär. Fan, vad fästigt!